God morgon, god morgon, god morgon. Pussies before guys, y'all. Ha! What am I doing? Is this rolling? Okej, hallå, hej, hur mår ni? För ett tag sedan så var ju jag och Keijo, a.k.a. Kristina, i Japan. Vi var där i samarbete med Comviq för att filma YouTube-serien Välkommen till Japan, som nu finns ute på internet. Episod 2 kom ut i torsdags och där är jag och Kristina på första fiskmarknad och sen på en ganska speciell restaurang. Och den här restaurangen är det konstigaste jag varit på i hela mitt liv. Det hände så sjuka grejer där. Så jag tänkte helt enkelt att idag kör jag en storytime för att berätta för er vad det var som egentligen hände på Kagaya-restaurangen. Jag skulle nästan rekommendera att ni går och ser det här avsnittet först. Länken ligger i beskrivningen. För att det jag kommer berätta är min upplevelse. Det är typ bonusmaterial om ni vill se det så. Det här är grejer som vi har klippt bort ur avsnittet för att det helt enkelt har varit lite för grovt. Japp. Well, det börjar ju med att vi åker till en fiskmarknad. Vi har varit på den här fiskmarknaden och vi har fått veta att vi ska åka till en restaurang. Och vi äter ju på restaurang varje dag. Så vi börjar fundera på vad är det vi ska filma på restaurangen. Det måste ju vara någon form av content där. Så vi kommer fram till den här byggnaden som restaurangen ska ligga i. Det är en groda utanpå. Ganska ful groda. Men den här byggnaden är liksom som ett vanligt bostadshus. Alltså det går trappor upp och sen så går det en trappa ner i någon form av källare. Och det är ner i källaren som våran fotograf Erik och producent Theo går när de kommer in. Och så säger de åt mig och Kristina att vänta här uppe. Och så dröjer det ganska lång tid innan Theo kommer upp. Och när Theo kommer upp så berättar han att den här restaurangen drivs av en man som heter Mr. Kagaya och hans mamma. Och mamman lagar maten, mannen står för showen. Och då har tanken varit att jag och Kristina ska delta i den här showen. Varpå jag bara, åh nej. För jag gillar inte att showa. Jag är ingen shower, jag är ingen entertainer. Jag gillar att sitta i min soffa och prata med en kamera. Det är så mycket show jag kan tänka mig att liksom utsätta mig för. Så jag bara, oh fuck. Men då är det så att Mr. Kagaya har ändrat sig i sista sekund. Han är liksom rädd att vi inte ska klicka. Så han vill se hur vi känns. Och om han tycker att vi klickar, då kan vi få vara med i showen. Och jag bara, andas ut. Fy fan vad skönt. Då finns alltså risk att vi inte klickar, vilket betyder att jag slipper showa. Yes. Nej, mest av allt tänker jag ju att det är fett att vara i Japan och att utmana sig själv lite. Såklart tänker jag ju mest. Men en liten del av mig tycker att det är skönt att slippa showa. Hur som helst, vi går ner i den här källaren tillsammans med Theo. Det är ett litet rum, alltså 10 kvadrat. Inga fönster för att det är nere i en källare. Knallgula väggar. Och en så superstark taklampebelysning. Så det är liksom ingen myspys direkt. Så att vi sätter oss runt ett bord. Det droppar in folk. Till slut så är det fullt. Och då kommer Mr. Kagaya in för att börja showen. Det första han gör, efter att han stått och bara hello, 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 welcome. Så blir han tyst. Och så slår han ihop händerna och gallskriker. Typ ungefär sådär. Man fnissar lite, man bara, vad är det som händer? Och sen så börjar han liksom sjunga en ramsa som är väldigt monoton. Den går så här. Och så börjar han liksom, han går ner i någon form av squat-ställning och typ hoppar så här med små steg, små jämfotasteg fram mot mig och Kristina medan han gör så här. Och till slut är han ju liksom här framme i våra ansikten och bara man bara, jag vet att luften är fri, men Jesus man. Så då är han framme och hatar det här i våra ansikten och sen är första numret färdigt. Och efter detta kommer han in med menyn. Menyn är som en liten målarbok som han har skrivit själv. Och den här menyn då, när han lägger den på bordet så ser vi att den har en blomma på framsidan. Och då börjar han liksom... Ja, han börjar ta på blomman. Fan, varför är jag så jävla pryd? Han börjar pulla blomman, okej? Han börjar pulla en menyblomma. Har ni förstått vad jag menar? Blomman är en fitta och det är verkligen bara obekvämt. Så det är inte bara att han tar på blomman utan han ger ifrån sig njutningsfulla ljud. Jag vet inte varför jag tycker det här är så jobbigt. Det kan ha att göra med att jag är lite pryd. Det kan också ha att göra med att vi inte riktigt är redo att vi ska börja sexualisera blommor. Den här blomman får orgasm
som blommor får. Gud, jag aldrig trodde att jag skulle säga de orden. Och då är det dags för oss att beställa. Och då måste vi sjunga fram våran beställning. Och jag kände spontant, jag vill inte sjunga i ett rum fullt med främlingar och med en splaykamera i facet. Och Kristina bara, jag kan inte sjunga. Vad gör vi då? Vi rappar! Så Kristina drar en rap, jag bara chicka chicka samtidigt som jag håller handen så här för att jag har sett att de gör i beatboxing-filmer. Och det blir en godkänd beställning. High five! Hur som helst, vi får in mat, vi får in dryck. Jag käkar i alla fall tofu med pumpa och det är liksom det vad det är, men det är gott typ. Middagen går, vi äter färdigt och när vi är nöjda så påbörjar han då sitt finalnummer. Då går han in liksom i sin lilla walk-in closet och så sätter han upp en stor kartongskiva för ingången. Och då går det några minuter och sen dyker det upp en liten puppet i form av en groda. Och den här grodan börjar då prata med oss. Hello! Och vi bara hello. And what's your name? Clara, Christina. Have you seen my cousin? No, we haven't seen your cousin. Do you know my cousin's name? No. Hur fan ska vi veta vad din kusin heter? My cousin's name is Dick. Ja, det är klart att din kusin heter Dick. Är det någon i det här rummet som är förvånad? Nej, jag trodde faktiskt inte det. Och då börjar den här jävla grodpappeten chanta Dick, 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 come out Dick! Och vi bara, should we really? Couldn't Dick just stay where he is? Come out Dick! Och sen så när han har ropat detta typ 75 gånger så sparkar han bort den här kartongskivan och han hoppar ut iklädd en grodkostym. Så han hoppar ut, sätter den här grodpappeten som någon form av könsorgan, galopperar fram till oss där vi sitter och börjar jucka mot våra ansikten. Låt den smälta in en sekund eller två. Dick! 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 Alltså, I don't even know. Mr. Kagaya, alltså du är knäpp. På riktigt, sök hjälp. Förstår ni nu vad jag menar med att det här är det knäppaste jag varit med om i mitt liv? Som sagt, det här är vad som hände på Kagaya-restaurangen som ni inte fick se i Välkommen till Japan. Och det var allting jag ville prata med er om idag. Glöm inte att gå och kolla på avsnittet om ni inte har sett det redan. För att det är... Jag tycker det är så jävla roligt. Plus att om ni går in och kollar och gillar och kommenterar så kanske jag och Kristina får åka iväg någon annanstans och det vore ju väldigt trevligt. I alla fall, nu är den här videon slut. Ni får ta det vackert och så ses vi precis som vanligt nästa vecka. Hej då! Pussies before guys, y'all! Åh gud, nej.